Ja. Nu hoppas vi att det som hände förra gången inte händer. Det kommer inte att hända. Bomb. Nej! Så kör jag på bananen. Ja. Är det Mario Kart? Ja. Vilka får du äta då? Dragon Drift var jag. Den nya? Ja, men du minns vad som hände på den banan, va? Nej. Jaha, när du fick börja. Ja. Men den är så kurvig. Hördes jag nu då? Ja. Ja. Så jag hördes nu? Ja. Vad sa jag? Och så missar jag starten. Och så skrattar jag. Woho! Woho! Speed! Bomb! Nej.
Titta den där... Fan, strawberry cheesecake, va? Ja. Visst var den god? Ja, den är god. Spelar du in det? Ja. Kommer jag med nu också? Ja. Titta, du missar fart. Nej, gör jag inte. Vad är det här för bana? Wild Woods. Det är ju gamla grejer. Ja. Inga av de nya. Nej. Här kan man bli träffad, då bara går upp ner. Här måste du hoppa så här, mellan. Bomen där. Du pratar, ja, titta, det var lite som en atom. Ja. Nej! Där hade nog lagt en banan. Oj, det ringer. Är det mormor? Ja, nu är det vår här. Ja, men då får vi ingen gäster idag. Nej, så lätt. Ja. Det här är den här som ändrar... Ja, det är vår. Jag pratar om de där japanska träden med de här rosa blommorna. Ja, det är typ körsbärsträd. Ja, just det. Leder det? Stort? Ja. Och vet du vad som händer då? Det är det första varvet, andra varvet. Ja. Helt plötsligt så kommer de på tredje varvet. Kommer du få jättejobbet. Ska du få se. Du drabbas ju inte ens av ett blåskott. Nej. Det är helt otroligt. Du drabbas ju inte av någonting. Va? Jag är chockad, Mattias. Gracias.
så jag måste släppa dig. Wow! Hur var vägen här borta? Den är bra. Cykelvägen här? Ja. Är det inte himla mycket snö och så? Ja, men det är bra. Kan du ha dåligt? Ja, nu är farsan gång så nu är jag ensam här. Ja.
Visste inte att det kunde hända.